Jag gör med körbassen. Här är det. Fina grejer. Fina grejer. Riktigt fin med lite el, vet du, höjt. Det är en batter. Det är... Oj, mitt i... Emma, tar han en boter? Ja, men han boter. Han boter, ja, tar han boter. Han kör upp här. Ja, jag vet inte. Ja, där är det bara. Får du en kör? Ja, men jag kör, vet du. Skokokokör. Skokokokör. Julkör. Julkör. Julmag. Julkör. Ja. Your mom.